På måndagsmötet gick vi igenom helgens händelser och olösta fall. Jag hade redan hunnit långt i genomgången av fallet Juha Merivara när jag insåg att ström inte hade dykt upp på jobbet. Det störde min koncentration för ett ögonblick. Det är alltså inte säkert än om Merivaras död är att betrakta som ett brott, summerade Poponen, en snabbordad och snabbtänkt Savolax-kille när en 15 sekunder lång paus hade uppstått. Tekniska och labbet har lovat ytterligare resultat till i eftermiddag. Vi får hoppas att det visar sig vara en olycka. Vi har nog med jobb som det redan är, suckade jag och föreslog att vi skulle gå vidare till utredningen av bråket i Mankans på fredagskvällen. Mina ord följdes av en djup tystnad. Sedan insåg jag att fallet låg hos Ström. Var är Pertsa? Är det någon som har en aning? Frågade jag och hoppades att jag inte lät som en lärare som förhörde sig om klassens frånvarande bråkstake. Jag lät blicken glida från ansikte till ansikte och fann Läte som såg besvärad ut. Vet du vad Ström är? Läte rörde på sina korta, knubbiga ben. Jag vet inte riktigt, men Ströms exfrus bröllop var i helgen. Jag hann inte fråga om Ström var tvungen att ta hand om barnen när frun var på bröllopsresa eller vad exfruns giftermål hade med hans frånvaro från jobbet att göra innan Poponen kläckte ur sig. Har Ström utöver en känslig mage också ett känsligt hjärta?